Ja, då var det tur, vi får öppna lite. Men det är ju inte så mycket. Det här är väldigt svårt att tro för så mycket. Vänta på våran tur. Ja, det tror jag är norska namnet liksom. Det heter nog på alla banker. Mm. Nej, men jag har jättesvårt att tro att vi betalar så mycket. Jag vet ju att vi... Slut på den. Sorry. Det är uppe i två timmar. Ska vi ha bussen eller? Ska vi åka upp igen då eller? Ja, jag ska åka upp. Ska vi filma där var du tar på sig? Ja.